Hej igen, här kommer en ny kortfilm om astrohealing. Nu ska vi prata lite om Neptunus och vad den kan ställa till med. Ja, det här är ju alltså den som är onykter. Alltså, den är vinets gud, va? Neptunus är idealism i människor också. Liksom. Ofta när människor har stark Neptunus eller dominerande Neptunus vill de alla väl, va? Och de ser det bästa i människor, men de också kan inte sätta gränser. Va? Neptunus är havets gud, så den är gränslös. Så Neptunus visar, var är du gränslös? Och någonting vi märker att människor också med Neptunus är ju mycket räddararketyp. Så ofta är liksom den här alltså kategorin, jag räddar en alkoholist eller någon som mår dåligt eller en missbrukare. Det är typiskt människor med stark Neptunus i sina horoskop. Det kan ju liksom leva, så ofta liksom blir det ju då rovdjur eller narcissister eller själviska människor söker upp de här människorna och kör över dem och utnyttjar dem. Och det ser du nästan alltid liksom, det här är ju något vanligt givetvis, va. Det är oftast en vata-problematik om vi använder arvedisk språkbruk. Att människor med Neptunus, inte att Neptunus är vata i sig, men resultatet av inga gränser blir vata, va? Ja, man är så inne på att hjälpa en annan människa som man tror att man själv måste upplösa. Så det är ju en del av Neptunus, ja. Alltså upplöser sig med havet, upplöser sig i det gudomliga. Så man tror också själv att man måste upplösa sig för att man är den alltså varianten av typ, alltså den arketypen. Ja. Och jag kan ta ett eget exempel, jag har ju Neptunus på Mars. Det blir ju så att jag då blir medberoende. Då blir jag ju en som hjälper en alkoholist eller ja, medberoende till någonting. Och jag ser liksom hur jag själv hela tiden bara mer och mer blir uppäten. Hela jag blir uppäten. Och den healingen som är ju då att jag måste bli klar sen. Jag måste ju få någon som visar. Alltså här är du medberoende, här måste du lösa upp. Du måste ju ta ansvar, du måste ju se till att ta hand om dig själv. Inte låta dig liksom bli indragen i den här missbrukande arketypens vilja. Du låter ju allting liksom, den får styra oss eller du tassar bara på tå. Det är väldigt viktigt att bli alltså helt klar. Jag är fast i ett medberoende mönster, till exempel då jag är fast i ett medberoende mönster. Hur ska jag bryta det här? Och hela tiden ser man att man försöker hitta en annan variant. Ja, men det kommer att gå bra bara det här händer. Bara det här händer kommer det här att gå bra. Men det handlar ju om att liksom se att jag måste bryta den här hjälparketypen. Jag ska ju hjälpa människor, men från en klarhet. Jag ska ju hjälpa människor som vill ha hjälp, inte människor som inte vill ha hjälp. Du märker så mycket att människor som har det här, ja, men han eller hon är jätteschysst och hon har bra sidor. Och, fast den människan är fullständigt egoistisk bara, liksom. Hon ser inte. Mm. Och någonting vi har märkt här när vi jobbar med dem, det är att vi börjar ge dem preparat som går på Pluto. Och Pluto är ju dödens gud, va? Mm. Och Pluto får en, alltså döden får en att nyktra till. Om jag förstår, om jag ska dö nu, liksom, då är det som att jag blir bara helt nykter, va? Mm. Och liksom ganska allvarligt så. Så jag märkte när man ger de här människorna Pluto, elixir och homopati på Pluto, energier. De är enormt tendens bara nyktra till och se verkligheten som den är. Det bara penetrerar igenom. Och helt plötsligt är det som att, oj, är det så här jag har levt? Är det så här jag har hållit på hela tiden? Och det är en ganska ny grej för oss att upptäcka efter egentligen många, många års erfarenhet. För de här människorna är så sensitiva. Och jag sa lite, jag var så rädd att ge dem de här Pluto och grejerna för Pluto. Döden är ganska heavy, va? Mm. Och jag tänkte, men de är för känsliga, de kan inte facea upp något sånt. Mm. Men vi märker, det kan de visst göra. Ja. Och det är liksom bra för dem att facea upp det. De bara nyktrar till och får sin styrka istället. Ja, man märker också att man har haft någon några gånger. Och så. Varje gång så kommer de tillbaka. Ja, men det här, samma mönster har upprepat sig. Oh. Alltså säger att det handlar om alkohol då. Ja, men nu kommer man hem och full. Och så försvarar den. Oh. Men det var på grund av det här. Men det här har blivit bättre. Ja. Oh. Och så kommer samma mönster igen. Så om måste man göra Neptunus människor klara. Oh. Alltså man måste få dem att titta ut. Hallå, verkligheten ser ut så här. Oh. Nej, ingenting har hänt. Ja, det kanske är någonting, små steg. Men du måste ju ändå vara klar. Det är ändå fortfarande ett missbruk fast det har blivit skepnad. Oh. Så det handlar väldigt mycket om att bli klar. Alltså få verkligen speglingen direkt. Det här är ett medberoende. Ja. Oh. Och vi märker ju sådana här elixir som liksom man ger folk som lever i alltså misshandel. Mm. Va? Alltså i relationer där de blir misshandlade, där de inte kan stå upp och försvara det. Va? Den typen av elixir funkar jättebra. Mm. Och homopati, samma sak, va.
Så där känns det som man liksom äntligen, känner jag för mig själv då, har börjat fatta någonting hur man måste möta upp Neptunus med Pluto egentligen. Mm. Och ja, det är ganska nytt. Men det är intressant. Va? Så det går att komma ur de här grejerna. Ja, verkligen. Och jag tänker på det med eller Neptunus i första hand på sig själv. Ja. Hur skulle man agera då? Ja, det är samma där att liksom din självbild är ju helt alltså fel, vad du ger bort dig totalt. Du har ingen alltså gräns för din egen självbild. Det är därför jag menar att du måste liksom bara facea upp dig själv. Va? Och du är också helt idealistisk. Ja. Alltså du tror ju liksom, du kanske lever i en helt fantasivärld. Ja. Du har ingen koll på verkligheten. Mm. Så med hjälp av olika preparat och framförallt nu som jag jobbat med precis att en Pluto då mot Neptunus obalans ska jag säga. Ja. Så ser man ju också att det är ganska lätt att bryta igenom. Ja, det är det. Neptunus förstås rätt, den är otroligt kärleksfull också. Ja, ja. Det gäller ju bara att den blir kärleksfull på ett nyktert sätt. Och kärleksfull också mot sig själv, ja. Så att jag inte dör på köpet. Ja, som jag gjorde. Kommer du där, bara, jag är helt död. Ja, det är så många vi ser det här. Ja, ja. Alltså det är så vanligt. Med... Det är extremt vanligt. Är det. Och man kanske inte fattar att det just handlar om Neptunus heller. Nej. Så det är en energi som man ändå behöver förstå eftersom det också handlar om kärlek. Så man behöver ju djupt förstå den här energin egentligen. Ja. Istället för att göra bort sig i olika medberoende relationer. Ja, du kommer ju ingenstans liksom normalt. Va? Du kan ju hålla på i åratal. Du bara spinner runt. Ja, och du träffar samma typ av missbrukare om och om igen. Fast ja. Värre. Eller ja, och bland vänner är det samma sak. Du blir bara utnyttjad. Ja. Du kommer inte ifrån det. För alltså, du lever... Alltså du orkar inte leva om inte livet är positivt. Nej. Alltså du försöker se livet som kärleksfullt och positivt. Mm. Annars orkar du inte leva. Mm. Då vill du inte vara med längre. Nej. Men det finns en väg ur det här i alla fall. Ja, tack så mycket.